Nu kanske ni får reda varför den här bilen står här. Igen? Eller fortfarande? Eller hur är det? Nej, men... Så det är ju att vi har känt över chassit och kontrollerar... Hello! Vilken tuff grej! Och en sån här har jag redan filmat på en gång. Du vet att ha vatten kring med en sån här då? Nu har jag sett kameran där. Men vad är det du vill ha sagt då? Ja, men som på de tidigare. Nu rör det spännande där. Spännande va? På de tidiga vloggarna har ni sett att våran Corvette, Fredriks Corvette, har varit här igen. Jag har chassit och kollat över och dragit åt framförallt allting. Bilen har ju varit isär i molekyler så att allting... Är det öppet här som har kommit ut? Nej. ...går ju dras åt. Nej, vad fan har jag gjort? Ja. Vad är det? Ja. Du, det var inte så mycket feeling där, eller? Nej, inte där. Oh, shit. Ni har ju sett våran... Vi får säga att det är våran för. Ja, men det är ju vi som har byggt den. Så att det... Exakt. Det känns som att den har varit här nu så länge så att det har blivit våran. Mm. Men idag kommer Fredrik i alla fall ska hämta tillbaka sin Corvette. Han har ju åkt en hel del nu i sommar. Så att vi har haft den här nu för lite underhåll och lite små punkter som han har fått syn på. Och vi har rättat till de grejerna, dragit åt alla skruvar i chassit igen och kollat över allting. Den här har ju varit, den är ju helt nybyggd, vi har ju renoverat allt. Det enda vi har kvar är ju klumpen och rattstången, annars har vi ju rört i allting. Och nu när vi var här då har vi även bytt en bussning i rattstången på tilten där. Så, men nu är han fit for fight för han. Vi har bytt olja i motorn. Motorn är helt ny också så att vi har gjort ett oljebyte som ska göras. Och så nu är han äntligen färdig för leverans då en sista gång. Sen så hoppas vi att det blir Elmia nu 2021 då, så att vi kan visa den för er på live. Men vi får se. Det känns ändå hopplöst det här med coronan så att det blir väl säkert att det blir stängas ner i år också eller nästa år så att säga. Så att, nej, men vi har ju justerat till så mycket med den här. Det är ju så mycket detaljer överallt. Ja, vad har vi gjort? Vi har ju lagt i en LS3 på 420 hästar. Hydraulisk bromsbooster. Hela inredningen helt ombyggd. Alla stötfångare inpassat till 100%. Vi har kapat av dem. Fått dem passa på, om vi har ingen Corvette här i hallen så kunde jag visa hur jag får in dem sitter. Men vi har en hel byggserie på tuben. Exakt, så klipp in lite sånt så får de se liksom vad vi har gjort med just stötfångare och så vidare. Ja, sen passat in alla dörrspringor, det är ju helt kalas på bilen och vi har ju klassat bilen när den är ihopmonterat. Så när dörrarna satt på bilen har vi liksom slipat den så pass rak och så vidare. Sen har vi ju såklart monterat isär den och målat allting invändigt och så vidare. Men vi har lagt ner en jäkla massa tid och energi på den här så Fredrik är supernöjd och den är väldigt fin så att det kommer att bli... Det skulle varit jätteroligt att visa den här i Jönköping så att få se nivån på bilen. Mm. Nej, så den här är vi jättenöjda med. Så vi kommer väl avsluta den här bygget med att vi ska åka lite go-kart med Fredrik idag. Så det kommer bli superskoj. Nu ringer min flickvän. Har jag glömt någon ungar någonstans, tänkte jag direkt. Nej, det har jag inte. Nej, men vi ska byta upp lite bilar här i verkstaden så kan vi... P18. Den, P18 har vi sprängt isär i molekyler och kapat bort allt det fula rosten och så vidare. Så den ska väga på blästring nu. Sen har vi beställt hit en jäkla massa plåtdelar så vi ska montera sig på ny plåt på hela karossen där. Den var lite sämre tror jag än... Än vad som var tanken, absolut. Mm. Så det är ju, rost är ju rost. Det är ju jättesvårt att räkna på en rostlag. Mm. Så nej, det var jäkla mycket jobb på den bilen.
Åh, oh, du hittar med värsting. Ja, vad ska vi göra? Vi ska byta lite hjul. Jag gissar på att det blir en helt ny bil. Ja. Kolla, vilken vacker bil det är. Vad är på smäll på den här då? 65. Yes. Är den värsta diesel än det över? Oj! Den här köpte du in av en bowling till dig. UCCC, eller vad heter de? UCCC, de har väl av med sin... Det var något pack som har tagit deras lokal. UCC? Ja, UCC. Så det är åt helvete där. Vad fan ska vi ta vägen då? Ja. Nej, men då är det bra att sådana som du finns och köper av dem alla bilar. Ja, helt rätt. De är välkomna till Järvsbil. Jag har ju så jävligt mycket mer plats. De här är borta. Jaha, hur ska vi då lyssna på dem? Va? Hur ska vi då kunna lyssna på musik? De har ju monterat fast de här så här. Jaha. Nej, men just med installation av högtalare på det här viset. Det säljer inte. Det gör jag faktiskt inte. Men, ta lite då! Va? Nej, men jag vill inte förstöra dem heller, för de här ska jag lägga ut på köp och sälj sen. Nej, jag tror vi tar det underifrån i skuffen. Men du Max, Max hittar killen här. Det här är rock'n'roll det här. Har du sett någon stereo? Nu går du in och så sätter du och lör dig i USB och allting är det. Och sen Max, går du och filmar då instrumentbrädan där den här ska sitta. Ja. Platsen är väldigt fin, gjort för den. Och ägaren har då försökt i alla fall att fått håret tätt. Vi kan inte knacka ner något här. Nej, det gör vi inte heller. Vi bara tar om hur det är. Ska du ligga där? Så. Det var vingmuttrar, det var ju tanken var att man ska bort. Nu är det Max. Men nu kan man ju fundera på varför de har haft det där. Det där får jag. Ja. Ja. Så kan man göra. Har du varit här med limdäpen? Är det en limdäta? Man måste ju en analys. Nej, det är spackel. Stänger.
Ja. Har du slagit av strömmen på batteriet? Nej. Nej, men då är det bra att sådana som du finns och köper av dem alla bilar. Jo, det har du. Jo. Kolla. Det har jag det. Det var jävligt jobbigt att kliva ur den här sportbilen. Ja. Men hela liksom känslan i allting. Ja, den har varit. Jag hade kunnat ta det. Nej, hon gjorde det bra.